Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. 2.3 Formler heter den. Det här är någonting att göra också den som vi har gjort förra gången om algebraiska uttryck. Okay. Det är den som vi ska fortsätta med egentligen. Okay. Den här handlar om den taxi, om ni har ihåg det förra gången. Så om vi tänker på så här, en taxi tar 40 kronor i framkörningsavgift och dessutom 30 kronor för varje kilometer. Vad kostar det att åka 2 kilometer? Men om vi säger x kilometer där då. Alltså inte två men x kilometer. Så har vi uttrycker det ju 40 är där med 30 x men nu ska vi titta vad kostar det? Vi vill veta hur mycket det kostar Så skriver man antingen stort K här, kostnaden, eller vill du ändra den som i din bok har skrivit T. Kanske det handlar om taxi, <laughs> taxikostnaden. Så skriver man det. T, stort T. Eller K. Jag föredrar K. Kostnaden för mig. Det spelar ingen roll om det är taxi eller inte. Och den här kan vi kallas för eh, oberoende. Varför oberoende? Därför att beror, eh, den, den här kan inte påverkas av någonting. Det är du som bestämmer av den här. Det är därför den heter oberoende. Om det är jag som ska åka taxi då, då bestämmer jag hur långt vill jag åka. Och kostnaden heter det beroende, oberoende variabel och beroende variabel. Varför det? Därför att det är den som kostnaden är beroende hur långt jag åker. Okay. Vi ska titta på några exempel här nu. Finns i din bok. Figuren är lagda med pennor och mönstret antas fortsätta på samma sätt. Teckna en formell för antalet pennor, en i figuren nummer x, så det här är figur ett, två 3 fera وسن x oke okay. hormonga r ya sampel til example osanti tarvika ngue hormonga rd i figur 188 so kan witeta eh hor beriarwi oh yek broker eskriva sa so, har yek broker eskriva Fyra pennor där, sen ser jag att de det är sju de pennor. Det är sju pennor och ser jag att det är plus tre plus tre. Det är tretton pennor där. Och sen, de, Egentligen det räcker den men jag skulle 16 pennor där. Två, tre, fyra. Det är det fyra och sen sju. Och det är inte tretton. Det är ju fel. Det är nio. <laughs> det är plus, det är det tio stycken? Ja, det är tio stycken och nu är det tretton. Nu kom det. Riktigt. <laughs> vad jag tänkte. Jag vet inte vad jag tänkte. Okej. Okay? So. Och sen ser jag, ser jag att jag, har, jag måste ha fyra, men då har jag fyra redan här. Den här har jag fyra redan. Och ett där. Så. Men om jag skulle titta här är det plus tre här plus tre där med tre, hela tiden är där med tre. Så det har någonting att göra med tre. Så. Och sen. Den där, ätan där multiplicerar jag med ätan allihopa den här. Nej. ätan, 2an, 3an och sen 4an. Och sen 3 gånger 1 är 3. Om jag delar ätan så får jag 4. Eh, 3 multiplicerar jag med 2 är 6. Om jag delar jag ätan blir det 7. 9 plus 1 är ju 10. 12 plus 13. Och det är ju funkar. Så har jag plus 1 och sen jag har 3 också och jag har någonting som ändras hela tiden. Det där blir min min X. Så här summan N, här nu då, N är lika med 3X adderat med 1, förlåt för den. Räkna 198 nu så N är lika med 3 multiplicerat med 198 adderat med 1. Det är inte så svårt. Okay, då fortsätter vi till nästa. Den här har du haft från förra gången. Vi skulle göra, göra till, ställa upp ett tryck för antalet prickar. Vi säger också en Här, X här först. Så, 1. Så har vi basen gånger höjden. Det här är ju 1 gånger 2. 2 gånger 3. Och sen 3 gånger 4. Ser du att 1 gånger 2 är lika med 2. 2 gånger 3 det är ju lika med 6. 3 gånger 4 så är det lika med 12. Ser du att det, det, den ökar den här. Det är vår x nu. Eller n står där faktiskt. N. Och det är inte x, det är n. Och vi har den här. Vi började från 2, vi började inte från 1, så har vi 1 plus 1. Och kan vi säga att vi har stort N. Så här nu då, då har vi stort N eller lika med 1 upphöjt till 2. Här är det med n. Om vi multiplicerar in inte. Okay. Nästa! Om krets av en rektangel är 200 meter Ställ upp en formell för rektangelns area. Om rektangeln är x meter, Så om vi, om vi ritar den så basen är x. Vad blir det här då? Hela är ju 200. Så det här är x. Det måste vara den här 100 minus x. Den här måste vara 100 minus x. Därför är det 200 minus 2x area er dan har sida so demo mosewara area elikamet basen area er x hoy e er 100 minus x so harvi eh 100 x subtrahir me x itil detail hmm Dan lihat, ano urut Sista, summan av, av tre tal på varandra. Följande heltal är S. Teckna en formel för värdet av det första talet, X. Okej, okay. så summan är lika med tre på varandra. Vi har X adaramad med den andra. Den här är första, X det vet vi inte, det är sådär. Den andra är ju, på varandra betyder att de, oh, till exempel vi har 67, den nästa måste vara 68 och nästa 69. Så har Vi vi adderar bara plus ett där, sen plus två från därifrån. Så 67 plus ett är ju 68, 67 plus två är ju 69. Så den tredje måste vara, x är adderat med två, så nu är vår S nu är 3X, adderar med 3. Och I princip det är det den som du kommer att göra i det här avsnittet. Och om du ska göra 23.01 till 23.12 23, så i sidan 72 till 73 så ses vi till nästa genomgång. Ha det så bra, då!